Hej och välkomna till en video. Idag ska vi kolla på där. Jag skulle göra lite beklätt t-shirt så att jag skulle starta den här. Okej, vi fixar den först kanske. Fan, man är bra. Nej. Okej, ja, det var inte så klitschigt. Men välkomna till en ny video ska ni vara i alla fall. Vi håller på att... Det är så här, jag har en container står där jag har lite bläster och lite grejer står. Men jag har ingen ström där. Då ska jag ha den här kompressorn står där. Problemet med den här kompressorn är att den går typ inte. Jag vet ingenting om den. Jag har aldrig liksom hållit på med den. Jag har dragit igång den har gått på full tjock några gånger. Tanken vrålläcker. Det är ett hemmabygge helt enkelt. Så jag tänker att vi ska dyka in i den här idag. Så ja, häng med så kollar vi. Vi är egentligen lite förgasare och vi kanske byter soppan i tanken. Och så kollar vi hur rutten lufttanken är. Häng med! Var börjar du? Alltså tanken vet vi, den vrålläcker. Ja. Kan man lägga den här nere eller hur mycket sås är det i racken? Jag har aldrig ens tanken. Den var full tanken, men det är ju gammalt. Gammalt helskottet, hans huvudmäst. Men det har vi alltid gjort i och för sig. Ja, det verkar så. Där var det helt snustort. Mm. För fröken. Mm. Och den här är hemmabyggd så det är bara satt en Honda motor och så här avlånga hål. Så den liksom ska kunna... Det vet inte vad som ska kunna, men den ska kunna pumpa lite tryck. Tror du på det här? Ja, alltså det är väl enda sättet. Här är han nog hel. Där är han nog hel, va? Det är uppifrån. Ja, det är uppifrån. Där borta ser det ut som vi måste svajsa lite. Ja. Ska vi börja se om tanken går att rädda? Ja. Det är ju garanterat två hål. Vi gör så, för att inte skita ner all utrustning, så gör vi så att jag skruvar ur de här. Och så slipar jag här lite med lamelltvisa, får vi se vad vi får fram. Kolla nu då. Ja! Nu. Där ser det ut att vara begynnande. Men annars är de där två hålen där. Ja. Antingen ska vi ska prova att lägga igen dem. Men om inte det här går, då får vi lägga en lapp här. Just det. Ska man svetsa i tryckkär? Nej. Nej, han tål den inte. Kommer vi göra det? Ja. Ja, det kommer vi. Helt korrekt. Där kommer vi. Där, syren. Mm, vi ser. Ja, jag har alltid tänkt, vad fan ska jag ha den där sidan? Men det är de här två här, och det är inte lövtunt än inte. Nej. Och det där lilla är någonting? Va? Det är den lilla, pyttelilla? Nej. Är det ingenting där? Jag tror inte. Nej. Vi kan lägga en bara för allt. Ja. Så jag ska nu slipa lite här så jag kan jorda här på bara. Min eminenta svetsvamp. Den har de inte sett. Eller ja, det har de gjort säkert många gånger, men jag tror inte de vet vad det är. Det var en gång en loppmarknad som hade en kund. De hade grejer låg i kundvagnar. Alltså typ sånt man skulle få köpa. Och då var jag så här som att, nu ska jag få köpa en kundvagn. Nej, det kan jag inte föra. Men jag kom igen fan. Om vad gör du för en kundvagn? Det var 100 spänn. Du kan få en kundvagn. Tack. Så. Det här var en svetsvagn.
Här har vi svetstänger, nu har vi inte alla ligger. Svetstänger, svetshandskar, gastuben där bak. Kap, slip, slipmaskiner och kapmaskiner ligger här. Alla kartonger där med lamelltrister och skit. Handskarna, det enda jag inte har det är hjälmen, den hänger på väggen. Annars har jag allting med mig där. Jätteenkelt här lilla garaget att bara dra fram. Ska man dra ut den i en reparation går det bra att dra ut den. Den här funkar jättebra. Vi har ju sågat ner den och kopplat ner och grejat och haft oss. Ja. Vi gör så här. Tungt att det blir en tryck innan tanken och svetsar, men... Lite fallt. Men det behöver inte du skita på det, för det kommer inte smälla liksom. Det tror jag. Det är en bensintank. Nej. Och den där står ju sådär, den står väl nästan så högt. Tar sådär. Prova får vi se, går det inte så får vi lägga en lapp och så är det hela. Antagligen så är det ju rosttungt, det är därför det har blivit så här. Jag tror. Jag provar lite. Relatera till. Mm. Är inte du det, Britta? Jo, absolut. Det är roligare man kan som titta och relatera till en människa än att det är någon som liksom står i en fin ny verkstad med alla verktyg man kan tänka sig. Då blir, kan man ju inte själv relatera till den människan på samma sätt. Nej. Okej, nu då. Har skjuts frilla här, känner jag. Nu öppnar vi här. Mm. Vi vet ju att det antagligen är gammal soppa i och med att jag har aldrig tankat den. Jag har kört den i 5 minuter på full show. Oj. Oj. Oj, den här var inte. Nej. Vi får nog köra utan luftfilter. Vi har nog inget luftfilter så. Nej. Det är värsta. Men den måste vi uppställa på nätet. Det är Honda. Ja, Honda det borde ju finnas. Det var inte mycket kvar. Nej, den var dålig. Och den stod ju ur där. Ja. Tändningen går, det vet jag. Han har ju som sagt, han har ju gått.
Men han gick ju bara på full chock och full varv och gick ändå blä. Så jag antar att han inte mår så bra. Så vet jag inte hur det är gjort med övertrycksventiler och sådär. Det måste ju vara kompress. Den här kan ju aldrig som en eldriven grej stanna bara. Så, nu har jag pumpat klart. Det finns ju, den här kommer ju pumpa oändligt. Så det måste vara på något sätt, här sitter det någon sån här, att den släpper då. När det blir ett visst tryck. Mm. Här är öl i den här. Nu börjar vi liksom gå in på massa andra saker vi inte stod i. Ja. Ja. Det var ju öl i. Det var bra. Ja, det här är ju som en liten motor med en korv kan man säga. Mm. Men istället för kompressionen så blir det lufttryck och det går ner i tank. Mm. Jag har ju en värmortank också som jag kan bära med mig ut i. Jag får en chock om vilken skit jag har när jag står och pratar. Men ja, har du tänkt på om jag skulle dö mycket? Vad ska ni göra då? Jag vet inte. Vad tänker du göra som medmänniska då när jag dör? Det tänker jag också dö. Tänker du också dö? Mm. Okej, okay. Ja, det var inte så gott att höra. Men jag tänker, vem ska ta rätt på allting? Ja, det kan väl någon annan göra. Det är lite intressant för att de på... Nu vänder jag mig från Karin och pratar, det brukar ju inte uppskatta. De som ser på YouTube, vad ser de? Ser de en tiondel eller? Max alltså. Ja. Ja. Det är det. Ja, det pysslas lite utanför. Verkligen. Mm. Och det gör jag också för att det här är ju min avkoppling. Och oftast är det ju så att grejerna har inte kommit till mig. Det är inte så att jag liksom har suttit på annonser och bara... Åh, vad fin den där köper vi. Utan det där, jag är liksom, det är någon som kommer till mig och, du, vi har den här kompressorn helt jävla död. Är du sugen? Och då säger jag, åh jo, det skulle man kunna kanske vara. Och så, och på den vägen är det jämt. Det är alltid att det är trasigt allting. Jag köper sällan nya saker. Så, hemurpackning. Vi ska ta ur den här lite. Men det här borde ju vara en liten... Ja, jag vet att det här är fel tång till det här. Men det har vi inte. Är det här en jävla kattsamsgrej eller vad är det här? Ja, jag vet inte vad den har varit till faktiskt. Du som har lagt den här inne. Ja, jag vet. Det var en gul olja. Mm. Ser man inne? Ja. Man ser. Den var inte så fresh. Nej. Så här, drar vi ut den här lite. Okej, börja rent här. Känner jag. Det behövdes. Ja. Ja. Jo, det är det. Det skulle vara en liten sil. Nej, det är inte. Då är det bara en smutsfälla där. Mm. Eller som ett kontrollglas. Ja. Det var ju lite hejs i den där glasen, men det gör inte. Nej. Ja, nu är vi här då. Nu får vi nästan gå bortas bench. Mm. Här är ju tjock. Ja. Nu går bort lite. Se vad vi kan hitta. Man kanske måste justera in den här lite. Det här är ju en arbetsbänk för en arbetande människa, så det här är inte blank och fint. Vi gör så här, vi kastar ut lite papper då. Jag tycker det är så fint när alla de som har så här fina arbetsbänkar, men det går ju inte. Vill jag spränga sönder en märselåda med molekyler, då gör jag det här. Mitt favoritverktyg. Alla de här funderar på att kasta bort. Drop, forget, steal, de gillar inte alls. Jag tycker inte om sådana, jag tycker om de här. Backo. Jag älskar ju backo. Ja, byt ut dem då. Här är också backo. Mm. Nu har jag inte skulle man ju göra sig av med dem. Det här skulle jag renovera någon gång, tänkte jag. Mycket skiftnycklar har jag som ligger som är som jävla... De är som... Ja, rost, stora rostklumpar. De skulle jag ju fila på och dona när jag fick lugn och ro. Ja, ja, men det kommer ju inte hända. Så att då kanske vi kan ge upp den tanken. Ja, fast det med att jag ska få lugn och ro i livet, när kommer det komma, tror jag. Ja, jag vet inte. Jag skapar det här kanske. Ja. Och den brukar jag inte ha så upp.
Kolla nu. Det är nu det blir ordentligt så fint. Nej, det är nu det blir rent. Alltså. Kolla. Kolla vilken puss. Det är bara ett problem. Mm. Det luktar ju bensin och gammal bensin. Ja, det är det. Skulle det vara Dyser? Mm. Något som är intressant tycker jag, där de börjar med här i Sörmland också, det har inte funnits så länge. Det är återbruk. Nu tänkte jag bara för att jag ska tömma soporna snart. Mm. Återbruk, det är ju liksom ett sätt att man får ta hand om något som någon annan har slängt. Ja. Det gillar ju jag. Mm. Då kan jag hitta fan fina grejer där. Mm. Men jag gillar inte det här när man inte får ta på en soptipp, alltså. Det tycker jag inte. Nej. Det var ju runddragen där det är. Jag fattar varför jag sitter som arslefjäll. Nu måste vi hitta en mejsel som passar rätt så bra in där. Nu har någon som... Det här är mina favoritmejslar. Är det Backo där med? Ja. Backo. Ja. Då är lite fler mejslar i den här verktygslådan i under också. Ja. Det är bara att du som är min sambo talar om för mig vad jag har i mitt garage. Men det är så att du har koll liksom. Ja. Jag håller ju bevisligen inte. Kolla. Ja, vad bra. Man ska aldrig ta fel mejsel och dra runt munstycken för de är mässing. Mm. Jag räcker med skit i ett sånt här munstycke så då går det inte. Mm. Man tittar så här. Oh, det där fanns faktiskt lite. Oh, ljusig. Ja, här kommer vi inte djupare. Kan vi göra så här då? En. Två. Två varv ut. Bara så att man kommer ihåg det. Där ska du komma ihåg. Två. Och på den ena. Okej. Två. Men här är alltså då. Fast det här är bara tomgången så den behöver inte ta bort. Du behöver bara komma ihåg två varv. Okej. Okay. Många varv var det så? Två. Bra. Då kan man dra lite berklin så här i alla skrymslen och drår. Och sen blåser vi lite. Det här var inte så jättekul, men jag tänker att vi kanske kan nyttja den igen. Nu ska jag blåsa rent det här munstycket lite. Så. Man ska inte hålla med handen och blåsa egentligen, jag vet. Jag gillar också sådana här verktyg, sådana här gamla ting. Eskilstuna, Sweden. Mm, då vet man att det är bra shit. Man tar ju heller en sån framför det här. Det här är det sämsta. Vem har kommit på de här tängen? När är de här tängerna bra? Förutom till slangklammer som är på skeverna typ. Mm. De små. Men när är en sån tång bra? Kan någon förklara för mig? För jag har aldrig upplevt att jag är bra med en sån tång. Ändå har man kanske 4-5 stycken i alla fall. Ja, det är 15. Mm. Något som många inte har. Som är för jävla bra. Nu vart det ju verktygsfetisch här. Mm. Det har jag verkligen ingen. Men jag tycker att vissa verktyg är bra. Det är det här. Det här är bland det bästa som finns. Mm. Och det vill knappt bryta vad det är. Kommer du ihåg vad den här heter? Nej, jag kommer inte ihåg. Muttertång. De tar en runddragen mutter då. Mm. Så jävla bra tång. Mm. Två varv så har du bytt den. Två varv. Jag tycker tro att det är mer än en halv som borde lägligt, men vi kan ta två bara för skojs skull. Då hänger vi in den här. Två. Ett halvt, ett och ett halvt och två. Nu ska vi sätta dit flötjesus här. Den ligger åt det hållet. Och den ligger så åt det hållet. Så vill man ju inte provköra den här, jag vill ju provköra lite, men man vill ju fasken att han ska, man vill ju veta att han slår ifrån oss. Ja, precis. Han tar ju att han vill ju skjuta någon jävla säkerhetsventil innan och det händer någonting, men man skulle ändå inte stå kanske här inne då. Nej, jag förstår. Han kommer att börja flåsa i den där övertrycket, det är något som han har tänkt sig, gubben. Mm. Jag har ju också... ska tilläggas i den här containern där jag har den där stor så har jag ett brästerskåp som är en bräster mopedisk
små veteranmopeddelar och sånt. Inget stort utan lite smidigt. Så man kan blåsa av någon mopedgrej innan någon. Skulle vilja ha större, men mycket vill ha mer. Men det kostar så jäkligt att hålla på. Och det är därför jag tar sådana här som folk slänger. Det är för att det kostar så fruktansvärt mycket. Den här packningen här ute har ju ingen roll egentligen. Den är ju bara till för att få till, alltså för, vad heter det? Luftburk. Men nu undrar jag vad det är. Ja, det är de där jäklarna. De är koniska. Så då måste den där passa precis exakt nu. Men han satt ju där. Ja. Men han ska inte dit igen. Nej. Det är han verkligen som han verkligen om. De är ju liksom koniska bultarna, tycker jag. Vad de tar i? Vad är det de tar i det? Jaha, packningen där. De skiter sig lite där. Så då. Titta! Mm. Plupp! Voilà. Den här var inte så fin. Den har vi svetsat lite själva och byggt lite själva här. Ja. Den har gasvetsat kanske. Mm. Men där får vi försöka att... Ja, då måste vi hitta på någon... Nej, vi måste tvätta ut den. Jag går först helt utan så här. Open flow liksom. Ja. Det här är lite sketch ändå. Det står inte så bra. Nej. Där behöver man. Då går de på. De suger fast. Satan är perkel de här. Det är skitbra här. Jag har kört lite lång. Och lite lång. Travar lite till. Inte elda vid bränsletank. Vad gör du? Vad gör du? Jag vet. Det är mycket så dumma saker man verkligen gör varje dag. Mm. Som alla andra kanske inte hade tänkt på gjort. Eller så gör de lika dumt som jag. Bara att jag är så dum så jag filmar. Kolla! Är det inte det där smutt? Ja, jättebra. Ja, visst. Mm. Hur känner du? Cricket-tändare. Hittar på en parkering. Passar perfekt. Ja, nu har vi ju... Fan, vi har bara två takt den här gången också. Vi får ta två takt. Mm. Han kan behöva ha lite smörjelse. Men vet... Eller är det fyrtakt? Har jag tankat fyrtakt? Nej, det vet jag inte. Det är två takt. Jag vet inte. Jag frågar dig. Ja, fråga inte mig. Jag vet inte. Jag har alltid sett att köpa bensin. Ta alla dunkar jag har. Köpa bensin. Det är, nu kommer det. Ja. Vi behöver inte ha mer än sådär. Nej. Ser jag sådär tätt nu? Yes. Nu är ju lite... Vad ska vi säga? Lite... Han står inte som det var. Nej. Och han studsar satan av perkele. Ja. Ska vi ta ner den och... Nej, jag tänker att vi kan försöka med för att gånga först. Ja. Här uppe. Mm. Och då ska vi ha full chok då. Mm. Kanske på... Det är bara tokrinnen någonstans. Kan vi säga det. Jaha, då är det läckage då kanske. Ja, det rinner. Det rinner ut där. Är det totalen som är? Ja, det är fint. Det rinner där. Jag kommer ihåg att du kommer hata mig för den här skiftnyckeln. Jaja. Oj, oj, oj. Kallt och gött. Mm. Det var om det ramlade ner här nu. Oklart vad. Mm. Jag tycker ju den där sitter som man ska. Han kissar på sig ändå. Ja. Mm. Det var inte bra. Nej. Nu tar vi och tittar.
Finns det ingen portör? Men finns det ingen ventil? Jaha. Ja, det måste du, eller ja, det har jag alltid läckt igenom när den inte har gått, men det kan inte vara så att den är borta. Den måste ju ligga här då. Då var det ju så att jag tog mitt papper och kastade in som en jävla dåre. Här finns det ju ingen portör. Nu har vi meckat. Nu är vi snart på gång. Eller nej, det vet vi inte. Men det här är en gammal sönderbar med kuniförgasare. Nu tog jag ju den här lilla rackaren därifrån. Titta, tänk om den där skulle kunna funka. Det ser ut att passa. Nej, det vet jag inte. Men det ser ut att vara bättre än ingenting. Det kanske blir fler, om den är olika höjd. Det kan bli fler på törnivå. Det vet jag inte heller. Men nej. Nej, jag skulle säga att vi kan prova. Ja, prova skadar väl inte? Nej. Nej. Det kan jag säga. Då ska vi gå bort till den där pärlan. Mm. Stäng den. Ha! Det funkar nog. Ja, bra. Så underbarad med kuni från en DT. Släng aldrig någonting. Nej. Man vet aldrig. Nu kommer ju Frida att skratta. Nu kommer Staffan också skratta. Jag säger släng eller någonting. Då kommer jag fatta vad jag tänker på. Ja. Man kan alltid... Man... Jag tror så går det här. Precis. Det vet vi inte. Men... Nej. Så, då är vi ju i ett läge där vi trodde det var förut. Mm. Jag ska beställa en ny flottör som jag inte... Då är det full chok här då. Mm. Och sen är det ju on och off här. Då kör vi on och så kör jag full chok. Han kommer verkligen i lite. Han är inte happy. Nej. Vi får nästan ta ner den. Vi har inte go-go ju. Thank you.
10 bar snart. Ja, precis. Den skulle jag ju vilja att han släppte. Ja. 10 bar tycker jag. Det behöver han inte. Så högt behöver han inte gå ut. För den här, enda den här gör, det är en regulator. Det är att du kan få ut luft här. Okay. Och ställa vilket tryck du vill ha på luften ut. Men varför ökar den? Eller liksom, vad är det med den? Den är rakt i tanken. Ja. Den här, det var den står på som man ska skicka ut. Du, om du har 10 bar i tanken kan du skicka ut 4 här med den här regulatorn här. Aha. Alltså du borde se nu att han... Ser att den ökar nu. Ja, men den har också ökat under tiden. Ja, ja, så blir det. Men den ökar ju tills han är i topp, den regulatorn där han ska ge. Okay. Och sen går den... Så den här som är... Vad står det på den? Ja, den var kinesmätare, så den lär inte vara... Vad har vi här då? Det här är 1981, okej. Ja, det var inte dagens. Tryck 11 bar, maxtryck. Oj då. Ja. Så jag ska slå ut vid 11 bar då. Ja. Men jag tycker att vi gör så här. Vi avslutar filmningen för stunden. Och så provar vi om den här skjuter, för då får inte Britta vara i närheten. Nej. Får inte vara. Okay. Nej, den här gick ju upp till typ 14 bar och han släppte inte. Så jag vill titta vad den här har för... Det brukar stå på dem. Annars får jag köpa en ny sån här. Det brukar finnas på Swedol eller på Wish eller vad som är. Det var tryck. Många gånger man har på att skita på sig den här vinen. Ja. 10-0 står det på den här. TUV SV 80 6M1 G 068 10,0 står det. Mm. Men den borde gå och plocka sär när så man kan göra rent. Ja. Den kan ju, alltså den här har ju stått i säkert i 81, alltså den har säkert stått i ganska många år sedan dess. Ja. Här kan det vara fjädrarna som passar på. Ja, det var det. Alltså det här ska inte vara något konstigt, men här ska inte ta fast. Vi smörjer den lite. Här kommer jag få så mycket hat för att känna sant när jag gör det här. Men för fan inte smörja den där, den dumme fan. Maybe that's gonna be my death. Fan vad det är då. Eller så är det att kompressorn är för... vass, som man säger, så att han hinner. Men då borde du ju pusha in här när man slår av. Det borde du inte. Nej. Ja, det kan ju faktiskt öppna upp sig. Vi har inte problem att det läcker tryck, men vi har problem att det är för mycket tryck. Ja, exakt. Så att nu får Britta sticka en. Du får pausa och så får du dra och sen så ska jag prova. Mm. Den funkar. Den rinner inte, flödar inte över. Den startar lätt. Ja, vi gjorde ett luftfilter av en gammal sittdyna. Det verkar funka, det är säkert inte rätt. Jag skulle vilja beställa, jag ska kolla om jag har på mitt annat ställe, en flottörnål och luftfilter. Men det funkar, och den här den löser ut nu. Det såg ni, det är vet inte om det var 11. Det där det är nog lite missvisande den där billiga mätaren, men ja, det här funkar. Idealt hade ju varit att den skulle släppa liksom hela tiden lite. Tryck, så är det nog på en motdriven kompressor, så han släpper nog lite försiktigt. Den här blir ju och sen börjar han om. Så frågan är hur länge man kan köra innan pumpen blir överhettad här då, för den har ju ingen fläktkåpa. Där skulle man försöka få till så att fläkten överhuvudtaget, ja. Men så mycket har jag, använder jag inte. Det är att pumpa något däck. Och det är typ där, kanske om jag blästar någonting någon gång, då brukar jag ställa den ute. Men vi ska hålla lite koll på det. Ja, hoppas ni gillade att vara med på det här. Gillar ni såna här små, det här håller vi på med hela tiden. Jag tänker att så här skit vill inte ni se. Men nu tänkte vi att vi filmar, det kanske är något ni vill se. Och nu funkar ju egentligen min ficklampa här också. Så, jävla skit intro bara. Ja, i alla fall.
Grålen ska ni få se också, men det blir en annan video. Många har frågat om den. Den kommer. Den är verkligen rolig. Tack för att ni tittade. Hoppas ni kollar på nästa. Hoppas ni prenumererar och gillar och delar och gör allt det här man ska. Blä. Och där ska ni bara göra om ni tycker jag är bra. Tycker ni att jag är en dålig person som är dåliga saker, då ska ni inte titta. Så hade jag gjort i alla fall. Britta och jag önskar er en fortsatt trevlig dag och säger tack och hej!